Hej allihopa! Hello. Jag heter Per. På dagen jobbar jag med spel, på natten pratar jag film och skit och så vidare. Har en podd tillsammans med en kompis som heter Film och skit. Jag heter Anders och på dagen och natten och hela tiden så jobbar jag med olika typer av media och kultur, musik, film. Jag har också en YouTube-kanal, haft en podcast som heter Anime Radio som numera är en YouTube-kanal. Jag lägger upp lite videor om anime och gamla populärkultur med ojämna mellanrum. Kul att ni kunde komma hit till min och Pers föreläsning som vi har döpt till Inspiration från oväntat håll. Och den kommer handla om helt enkelt inspiration, influens, nostalgi som ärvs från generation till generation. Och vi har ju en ganska tydlig vision på vad det här handlar om. Men bara man ser titeln så låter det lite flummigt kanske. Men ni kommer förstå genom att vi visar här. Här har vi en svensk nationalskald, skulle vi kalla honom. I alla fall för vår generation, som kommer berätta en liten historia för oss. Som sätter tonen om det vi kommer prata om ikväll. Jaja, men sen fattas bara. Ja, då sätter vi igång med en glad och enkelt sång. Tänker vi oss att det är 1948 och jag är 8 år och jag hade väl ungefär de här kläderna, skulle jag kunna tänka mig. Jag slår på lite flugas. Jag har just tickt 50 öra morsan för att jag har nämligen fått nys om att det har kommit en ny serietidning som heter Kalanka. Och jag ilar ner till kiosken och den tjocka tanten i kiosken, hon säger så här: vad ska du höra lille vän? Du ska väl ha Dixie Cola som vanligt, förstår jag. Men så säger jag, nej, jag skulle vilja ha den här nya tidningen, Kalanka & Company. Och så tar tanten ner den, för att tidningarna hängde liksom i klämmor på den tiden. Och så får jag den i min hand, Kalanka & Company. Första numret. Och jag ångrar att jag inte köpte 50 stycken och behöll dem, för att de är faktiskt värda rätt så mycket, just första numret av Kalanka & Company. Och jag blir alldeles tårögd när jag tittar i den nu för tiden. Tårögd av lycka och sentimentalitet. Ungefär som ni kommer att bli när ni om 40 år stöter på ett Donkey Kong-spel eller My Little Pony eller någon sån här Rubik's kub eller så. Japp, japp. Här har vi en man som inte bara har gjort de mest framgångsrika svenska filmerna någonsin i Sällskapsresan-serien, utan också kunde spå 40 år i framtiden för att Donkey Kong-spel, My Little Pony, allting är liksom lika värt som guld på andrahandsmarknaden idag på grund av vår generations nostalgi. Och det är lite det här vi ska prata om. Det här med att allting är inspirerat av någonting annat. När vi är unga så får vi våra, skulle jag vilja säga, våra mest signifikanta kulturupplevelser som sen kommer med och följer med oss hela livet. Och formar oss, om vi blir kreativa personer och gör kreativa saker, så formar det liksom det kreativa vi gör och det formar liksom vilka vi är. Och såklart skapar de här väldigt sentimentala känslorna som Lasse pratade om. Det präglar oss ganska djupt, vare sig vi vill det eller inte. Och det här pusslet så kommer jag och Per lägga i alla fall en liten bit av under den här föreläsningen. Och prata lite om inspiration, liksom över gränser, mellan gränser, över tid. Jag kommer fokusera lite på anglosaxisk västerländsk kultur och Per kommer att gå till Japan och fokusera på tv- och dataspel. Ett statement som jag brukar säga är att vi ärver föregående generations nostalgi. Och det här programmet som vi visade med Lasse Åberg här heter Disney Time. Och det var det programmet som var innan Disney-dags. Disney-dags var ju i tidigt 90-tal på SVT och var ju DuckTales och alla de här Disney Afternoon-serierna som hade kommit i USA på 80-talet. Disney Time var liksom föregångsprogrammet till det, som mest var Lasse Åberg som satt och pratade nostalgiskt i den här väldigt coola inredda studion om sina minnen till de här Disney-figurerna. Och sen visade han gamla Disney-klassiker med Kalle Anka, Piff och Puff och Musse Pigg etc. Och gamla så här Zorro-serials. Sådana här gamla 30-tals serial-filmer kommer vi återkomma till senare i föreläsningen. Och det jag vill säga med här är att
vi som är födda tidigt 80-tal, sent 70-tal som jag och Per, vi var ju väldigt präglade när vi var små av 40- och 50-talisterna, alltså vår föräldragenerations nostalgi. Och vissa fenomen hörde vi ju mest som nostalgi från deras håll. Till exempel så Fantomen var ju liksom, det fanns ju Fantomenland i Eskilstuna, Fantomen finns fortfarande kvar som serietidning, men Fantomen har ju varit en av de här superhjältarna som har haft svårt att hitta en egen röst i vår generation och kommande generationer. Lasse som sagt med sin liksom Disney-nostalgi, Musse Pigg har ju också har ju varit en karaktär som också haft svårt att vara någonting annat än den här ikonen. Liksom, det är mer, Musse Pigg idag är ju främst Disney-koncernens logotyp snarare än en karaktär i sig som folk har en relation till, även om det har gjorts nya serier och sådär. Andra fenomen som jag bara känner som nostalgi från föregående generationer är ju till exempel Humle och Dumle som var tidigt, Farbrors Frippe Skafferi tror jag heter, som var så tidigt SVT TV-program som var typ, de filmade två munnar upp och ner som pratade i ett skafferi. Det är någonting som så här, vi har ingen, min generation har ingen egen relation till Humle och Dumle, det är bara våra föräldrar som har sagt, jag kommer ihåg Humle och Dumle. Samma sak med Drutten och Gena. Det är så roligt det där att ingen relation till, för i torsdags så pratade jag med mina föräldrar om vår föreläsning här. Och pappa direkt liksom, ja just det, när tvn kom till bygden och vi kollade på tv så var det de här programmen. Och det var ju bara saker som jag aldrig har talat om. Men som var liksom definierande för dina föräldrar. Och samma sak med det här Drutten och Gena som är ganska intressant, som man kan ha en separat föreläsning om snarare. Att det är figurer från Sovjetunionen, från Ryssland, men som köptes licens av, gjordes barnprogram av på licens av Sveriges Television på typ 70-talet, alltså innan min och Pers tid. Så det har man också bara hört om. Det har man inte heller skapat någon relation till svenska barn i vår tid. Nu har, jag vet att de gjorde anime av Drutten för typ 10 år sedan, eller Chebraska som han heter i Ryssland och Japan. Men just i Sverige har Drutten bara varit något som, ja det är 60-talisternas nostalgi för barnprogram de såg när de var liten. Och det här är ju väldigt intressant att se hur det här går i arv. Inte bara liksom i att förädla till sina barn, men också i industrin. Att hur man, till exempel så kan vi säga de här Disney-klassikerna, man kan dra en rak linje från de gamla Disney-klassikerna som Lasse Åberg visade i sitt program, de här korta kortfilmerna som producerades på 30-, 40- och 50-talet, som främst var förfilmer innan man visade de här visade långfilmer på bio, men sen så hade ett långt liv på tv, långt in i vår barndom, så Tom och Jerry visades på Sportspegeln till exempel. Och jag gillade ju alltid de här klassiska, men min relation till dem speglades dels både av att de hade en det här äldre, gamla, det kändes som någonting från en annan värld, referenser som jag inte hade någon koppling till, men också gjorde att det skapade en viss distans, att säga, okej, de här är så pass gamla så att jag har lite svårt att connecta med dem. Därför gjorde man ju de här Disney Afternoon-serierna som skulle vara, man skulle återuppväcka de här karaktärerna till det sena 80-talet och göra dem relevanta för barn då. Piff Puff hade ju Räddningspatrullen, Rescue Rangers som många av, jag tror till och med många 90-talister växte upp med dem för att SVT fortsatte att visa Disney Dags väldigt länge. Och Piff och Puff är ju exempel på väldigt specifik figur som förnyas om och om igen. Men igen med mina föräldrar när jag pratade om den här föreläsningen så nämnde mamma hennes första tv-minne. Och igen, tv hade kommit till bygden. Alla samlas någonstans var det nu var. Och det första hon såg, det var bröderna Cartwright. Alltså Vilda Västern-serien som gick från 59 och ett decennium eller något sånt där. Och alltså Vilda Västern, det var ju ingenting nytt där i början av 60-talet. Det var ju en ny version av gammalt stuff. Och även i nutid har vi ju en omtolkning av vad Vilda Västern är. Och där är väl just en sak. Vilda Västern är ju också en sak som, för vår föräldrageneration hade ju en större relation till Vilda Västern-grejer. Vi hade ju vissa grejer. Lucky Luke var i stort över små, den fransk-belgiska serien till exempel. Men nu så är det mer att så här, jag vet inte vad barn, man frågar en 10-åring idag om man tycker cowboys är häftigt. Jag vet inte vad man får för svar på det. Liksom. Kanske om det måste ju ha någonting som känns som deras grej. Att de ska gå igång på det. Och här är just för att visa liksom Piff och Puffs resa med att det här återväxt hela tiden, så kom det en ny Piff och Puff-film i våras, gjord av Lonely Island, den amerikanska komikgruppen. Och de är ju, ja, de är några år äldre än mig, vad jag och Per är. Så de växte ju
upp med räddningspatrullen snarare än de gamla Piff och Puff. Så att det här har vi liksom, från 40-talet till nu så är det samma karaktärer som hela tiden återuppfinns för den nya eran utifrån att, och den här, deras film bygger ju på den föregående inkarnationen och inte den 40-talet till exempel. Så att det hela tiden återuppfinns, men det är så det här det måste ske för att det ska fortsätta finnas en relevans för karaktärer och fenomen. Att de måste anpassa sig till den tiden där de visas. Och det här gäller inte bara vi ärvde Lasse Åberg och Klasse Mullbergs nostalgi för Tarzan och Fantomen och Musse Pigg och sådär. Medan min generations barn, 70-talisternas generations barn och ni som är liksom i barn och tonårsåldern nu är vi vår generations nostalgi. Som för till exempel det som den färsföräldra generations signifikanta grej var ju att TV kom då när de var i rätt ålder. Det viktigaste för oss var ju elektroniska spel. Så därför finns en otrolig nostalgi kring NES och 8-16-bit konsoler och liksom det är alltifrån sån här merch. Den här, om en 10-åring ser den här idag, en 10-åring har ju ingen egen relation till NES. Den kanske tycker det är kul att spela Super Mario om ens föräldrar har introducerat dem till det, men det är ju främst någonting de upplever genom sina föräldrars nostalgiska glasögon. Samma med rollspel här, att liksom 70-talisterna har liksom gjort sig väldigt, väldigt vokala kring att hur mycket rollspel och tidigare liksom bräd- och figurspel betyder för dem. Men som jag sa är ju att det är svårt det här just alla karaktärer, speciellt nu när IP, intellectual property, är så viktigt i mediebranschen, att det är det som driver mest pengar, att så här, den som äger de här karaktärerna, det är därför företag köper upp varandra hela tiden, att man köper upp Disney köper upp Star Wars är för att, inte bara för att göra nya Star Wars-filmer utan också äga karaktärerna och liksom få merchen och se. Men då måste man också göra saker för att kunna sälja en Star Wars-gubbe idag till en 10-åring, så måste man ju ge den andra värden än att sälja en Star Wars-gubbe idag till någon i min ålder, för att den har inte den nostalgiska relationen till det. Jag tycker Spindelmannen är ett väldigt bra exempel på det här, att man måste hela tiden, man måste ha lika delar respekt för karaktären och karaktärens historia, vad karaktären betyder från början, och disrespekt, vilja att förnya karaktär för att man ska kunna skapa den här relevansen och karaktären inte bara ska kännas kopplad och som en relik från en specifik tid. För till exempel Spindelmannen, jag läste de serierna när jag var liten, liksom, det är min Spindelmannen är serietidningarna som jag läste när jag var liten. Sen kom ju den Spider-Man-serien på TV4. De här filmerna, Sam Raimis Spider-Man-filmer, de kom ju när jag och Per var vuxna. Jag tror att den första hade premiär samma år jag tog studenten, så det är liksom inte min Spindelmannen. Jag såg dem, men det är liksom, för mig så är Spindelmannen serietidningsspindelmannen. Och sen nu så är Spindelmannen med i Marvel Cinematic Universe och det finns den här tecknade Spider-Verse-filmen och det finns spel och sådär. Så det finns Lego och Marvel och sånt. Så det finns gott om tillfällen för barn idag att skaffa sin egen relation till Spindelmannen. Och jag som har min relation till Spindelmannen, jag är inte särskilt förtjust i de här nya Marvel-filmerna. Jag tycker inte det är jätteintressant, det är inte för mig. Men jag respekterar ju att de finns och jag tycker att det är viktigt att de finns och att det inte bara är någon slags liksom nostalgi för min generation. Samma sak, det kom en ny He-Man Masters of the Universe-serie på Netflix för ett halvår sedan som fick väldigt mycket kritik för att ni dödar He-Man i första avsnittet och ni gör någonting nytt med He-Man. Men samtidigt, om man inte hade gjort någonting nytt med det så hade det bara varit relevant för 40-åriga personer som mig. Liksom. Jag tror att man måste ha lika delar respekt och vilja att bara liksom disrespektera lite traditioner med karaktär för att göra dem relevanta. Och sen med He-Man. Ja. Alltså, om det hade gjorts precis som den gamla goda tiden, det hade ju varit skit då. Ja, men då hade det, det är ju inte det vi vill ha, än som vi skulle vilja ha nostalgi riktigt. Men precis, man tror att man vill ha någonting, men man vill ju egentligen bli serverad någonting annat. Det är det jag gillar med att använda nya karaktärer. Alltså gamla He-Man är ju inte bra. Och precis, och det är det vi diskuterar, jag och Per, mycket att så här, okej, men hur kan man förhålla sig till inspiration när man gör ett nytt? Om man gör ett nytt verk som bygger på ett inspireras av ett annat verk, så finns ju liksom tre grader av det.
Det är antingen ren nostalgi. Det hade det ju varit om man hade gjort en He-Man-serie som hade varit 100% som den gamla He-Man-serien och man hade bara gått in på Reddit och sett vilka karaktärer gillar de som är fans av Master of Universe. Vi gör dem exakt som de vill ha dem och presenterar det till dem. Det är ju som nya Top Gun-filmer. Jag har inte sett den. Per? Jag har sett den och det är en kompetent gjord nostalgifest och det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Men Top Gun är ju dess förlaga bra. Så att göra samma sak blir förhoppningsvis bra också. Och det är ju coola plan, de åker, det är coolt. Jag rekommenderar. Men det är ju ingenting som man kommer prata om 10 år. Åh, kommer du ihåg den här definierande filmen, Top Gun Maverick? Utan det är lite snabba kolhydrater. Någonting man går in i bio, det är skitskojigt. Man tänker, fan vad kul med vad gamla Top Gun är. Åh, jag blir serverad precis det jag vill ha med de här karaktärerna. Man går ut i bion. Man kanske glömmer den, man har en bra känsla. Så det är liksom ett steg att bara göra någonting som är ren nostalgi. All Nintendo så här, merch och allt sånt där, det pekar bara på den rena nostalgiska känslan. Sen har vi det andra steget som är att göra någonting som är parodi. Till exempel Kung Fury, den svenska filmen av Dag Sandberg som kom för några år sedan, är ju väldigt mycket att de parodierar någonting som de uppfattade att så här var 80-talet. Och det är ju en pastisch på det de uppfattar att liksom 80-talsestetik var. Det är en skillnad mot Stranger Things där. Stranger Things, alltså det är originalstory och så vidare, men det är mer åt nostalgihållet än parodihållet. Och där får man ju liksom se själv så här, subjektivt, vad finns det något värde, finns det något objektivt kulturellt värde i att bara peka på, okej, kolla så här är det. Det var kul för att vi alla kände, det är också någon slags nostalgi. Men med Kung Fury så hade de ju en egen estetik, att de byggde på de gjorde en film av den här synthwave-musik-estetiken som vi kommer att prata lite om senare. Så det är liksom nästa steg. Och det steget som jag tycker där det blir riktigt intressant och där, jag skulle säga min favoritgenre av film, jag som också är extrem, och det jag gör också i min roll som filmskapare, är ju dekonstruktion. Och dekonstruktion är ju när man tar någonting, inspireras av någonting, dekonstruerar, inspireras av vissa delar och sen använder estetiska eller tematiska bitar av det här för att skapa någonting nytt. Bästa exempel på det är ju anime-serien Neon Genesis Evangelion som skapades av Hideki Anno och hans kompisar som Per kommer att prata om, det är just den japanska 60-talsgenerationen som de tillhör, men som växte upp med Ultraman, alltså japanska science fiction tv-serier och tidiga anime-serier med stora robotar och Gundam, men sen tog det och liksom använde de klyschorna från de serierna för att kanalisera liksom sin egen generationella ångest. Och det blev Evangelion som blev det största anime-fenomenet. Jag vet inte om det var något större anime-fenomen än Evangelion, och den är över 25 år gammal. Så där är ju verkligen någonting som att så här, det känns 90-tal, det känns någonting som är jätterelevant just då när den kom 1995. Men det är samtidigt en throwback tillbaka till 60-talet och 70-talet, det de växte upp med. Och nu kommer jag... Jag har en fråga till Elin, det är en gissningslek. Det finns en filmserie som är en av de mest kända filmserierna de senaste 50 åren. Och ni kommer säkert se cosplay från den när ni går ut här i korridoren och merch och sådär. Vänta, gå en minut på närkom så kommer ni hitta någon koppling till den här filmserien. Jag spannar runt i publiken om det är någon som... Ja, men precis. Är det någon som har någon t-shirt eller någonting? Men det jag kommer visa nu är någonting som... Om inte det här hade funnits så hade den här filmserien heller inte funnits. Och ni får den som först gissar rätt får ett pris, eller får äran. Och det här är en ny klipptrailer, en gammal film. Star Wars! Ja, Roger, äran. Ja, jag vet vad det här är. Det här är någon ny trailer, men det är ju gammal, det var det mesta jag... Att de gjorde inte trailers till den här. Det är fan extra värt att de kan göra. Är det det? De var så här. Jaha. De skrollar. Yeah.
Det här var filmserien Flash Gordon Conquers the Universe som var gjord av Republic Pictures. Tror jag heter. Det här var en grej som, det försvann ju sen med tv, men någonting som hette Serials som var, precis som jag sa, Piff och Puff och gamla Disney-klassiker Tom och Jerry, var ju kortfilmer som var gjorda för att visa innan en långfilm på bio. Och just den här, jag tror det är den tredje serialen med Flash Gordon. Och de här såg ju George Lucas, skaparen av Star Wars, han är född 1944, så han såg dem, han var nog för liten för att se dem här på bio, men de här gick ju på repris på tv, för han var ju också en del, jag tror tv kom ju till USA tidigare än vad gjorde i Sverige, så i början av 50-talet så visade de här gamla Riksbordon-serierna på tv, som han som såklart gjorde väldigt stort intryck på den unge George Lucas. Och sen så blev han ju mer intresserad av seriös film, mer internationell film. Han gick på filmskola på 60-talet, såg japansk film, Kurosawa, Vilda flykten till exempel. Han läste akademiska böcker som Joseph Campbells Hjälten med tusen ansikten, som är en akademisk studie om myter i olika länder över i hela världshistorien och hur de är tematiskt kopplade. Och allt det här inspirerade George Lucas till att göra Stjärnornas krig. Och det intressanta är att Stjärnornas krig, innan han skrev sin egen originalhistoria Stjärnornas krig, så ville han göra film av Blixt Gordon, som den här Flash Gordon var ju en seriestripp från början som gjorde de här filmserierna av. Så att han gick till King Features, som är företag som fortfarande finns, som har licenser till väldigt många serier, sådana strips, dagstidningsserier, och frågade det, och de sa nej, de gav honom en väldigt dålig deal för att göra Blixt Gordon. Så att han skrev Stjärnornas krig och resten här i historia. Så att han gick ju tillbaka till sin barn, just den här känslan vi pratade om, som Lasse pratade om i början, var att säga, okej, men jag vill ha den här känslan. Och jag vet, han gick till Alan Ladd Jr. som var chef på Fox och sa att jag vill göra någonting som, och han var väl i George ålder och sa så här, kommer du ihåg känslan när vi såg Blixt Gordon och Buck Rogers och alla de här äventyrserierna på tv när vi var 10 år gamla? Det är exakt den här känslan jag vill skapa hos 10-åringar idag. Och det var hans ja, men det han sa för att sälja in Star Wars. Och Star Wars är ju ett supertydligt exempel på det vi pratar om när vi ärver vår föräldragenerations nostalgi. För att Star Wars och sånt är ju vår nostalgi idag. Ja, och det är det man liksom för vidare på sina barn. Det är ju det som Kathleen Kennedy och de på Disney har så stort jobb idag, att låta så här, skapa en egen relation till Star Wars hos barn, så att de kan föra vidare den, och det inte bara blir någonting så här, ah ja, Star Wars är som Humle och Dumle. Det är någonting som mina föräldrar gillade när de var små, som de visade för mig. Så Blixt Gordon ekar in i nutid. Starkt. Verkligen. Och det intressanta med Star Wars var ju att man måste ju förstå liksom vad klimatet för science fiction film var när Star Wars hade premiär 1977. Och då hade ju science fiction blivit liksom gått mer och mer introspektiv, för att det var ju liksom B-film och spektakelfilm fram till Stanley Kubrick gjorde år 2001 ett rymdäventyr. Och tog tillbaka det till att koppla in det till den här litterära strömningen av väldigt seriös science fiction som fanns i de anglosaxiska länderna och även i Östeuropa på den här tiden. Och det följde ju under 70-talet, så blev det mer och mer, fram till Star Wars så blev science fiction mer och mer introspektiv och politiska allegorier, och vi har filmer som Mannen utan minne med Dave Bowie som är en science fiction film som handlar om är allegori över liksom vårt besatthet av media, och vi har afrofuturism som var en väldigt intressant rörelse med jazzmusikern Sun Ra till exempel, som gjorde också en film som heter Space is the Place. Vi har miljöer liksom kopplade, den här Silent Running, Den tysta flykten, som är en film som jag och Per gillar mycket, som är en allegori över miljöförstöringen, vad ska hända i framtiden med vår jord och sånt. Allt sånt blev ju, vad heter det, här liksom blev mer och mer introspektivt, och när Star Wars kom så drog man tillbaka klockan lite igen till så här 40-talet, 30-talet och sådana här storslagna rymdäventyr igen. Då var det inte, när man märkte att shit, det är det publiken verkligen vill se. Och det öppnade dörren för den här generationen av 40 och män födda på 40- och 50-talet som helt dominerade bioutbudet på 80-talet med nostalgiska tillbakablickar med jättehög budget. Vi har liksom George Lucas och hans bästa kompis Steven Spielberg. Efter Star Wars så gjorde de tillsammans Indiana Jones-filmerna, som också är att de går tillbaka till de här äventyrsböckerna och
de här serialfilmerna man såg på tv när de var små. Steven Spielberg startade Amblin Entertainment som jobbade med liksom ett helt gäng med såna här män som, jag kommer ihåg när jag var liten så tänkte jag så här, hur ser en film, när jag ville först började tänka att om jag vill bli filmregissör, hur ser en filmregissör ut? Ja, det är en man i 35-årsåldern med stora glasögon, baseballkeps och skägg som gör filmer som är nostalgiskt tillbakablickande om hans barndom. Och de, liksom hela det gänget som Spielberg jobbade med, som Joe Dante och sen så har vi John Carpenter och John Landis, sedermera Tim Burton som är lite yngre än dem. Alla deras filmer handlade ju om att de hade sett billiga B-monsterfilmer på tv och drive-in när de var små, och sen så gjorde de ju filmer som var inspirerade av dem fast med jättehög budget och dåtidens specialeffekter. Och det här leder vi oss till idag, den generationen, min och Pers generation, när vi börjar bli de som dominerar bio- och tv-utbudet, då bygger ju vår generation vidare på det vi växte upp med. Så det blir som att vi har ärvt Blixtgården och monsterfilmer av Joe Dante och Spielberg och Lucas generation. Vi är ju det indirekt. Ja. Och det här var ett exempel på Stranger Things som vi redan pratat om, är ju uppenbart inspirerat av Amblin Entertainment och Lucas och Stephen King och alla som är i den generationen. Vi har den här genren synthwave-musik, retrowave, outrun wave och allt vad den kallar, som är helt intressant, som började som någon slags, hur lät 80-talsmusik? Hur såg 80-talsmusikomslag ut? Men som egentligen inte har ingenting med det att göra. Det blir sin egen estetik, så att jag tror att om 30 år så kommer man komma ihåg synthwave-musik som en specifik 2010-talig estetik, snarare än liksom någon slags 80-talsretro. Serien Riverdale, som jag vet är väldigt, väldigt populär, den är ju jätteintressant för den bygger ju på serien om Acke och hans kompisar, och det är ju mycket äldre, det är väl från 50-talet från början. Och där har de gjort, det är ju, ska jag säga, en dekonstruktion, för där har de tagit den här serien med Acke och hans vänner, den gick ju i Sverige som serie till många, många år också, som är väldigt liksom, det är liksom 50-tals ungdomar som de har inte sex, de använder inte droger, utan de dricker milkshakes och så spelar de spratt på varandra och sen är de lite kära i varandra. Så de har gjort det till en modern ungdomsserie. Så de har spratt på varandra. Ja. Väldigt bra bild jag får i skallen. Ja, men det är ju typ det. Ni som har läst Acke vet ju att alla avsnitt, eller alla liksom, kapitel av Acke är likadant. Men då har man gjort en modern ungdomsserie av den med ungdomar som känns moderna, samtidigt som att det är karaktärerna. Man har varit sant i karaktärerna. Och det finns en ytterligare aspekt av, nostalgisk aspekt av det, som kanske går förbi tittare om man är i målgruppen och ser Riverdale till exempel. Om man är 14-15 så kanske man inte märker det, men när man liksom i min och Pers ålder så märker man att alla deras föräldrar i Riverdale-serien spelas av skådespelare som på sin tid, alltså på 80-90-talet, var stora i tonårsfilmer eller tonårsserier. Som Luke Perry från Beverly Hills spelar Ackes pappa. Ackes mamma är Molly Ringwald från Sixteen Candles, alla John Hughes tonårsfilmer. Så det är lite som att ungdomarna i Beverly Hills växte upp och fick barn, och det är Riverdale. Precis, och det förstår ju vi. Så att jag tycker att Riverdale är väldigt bra. Det är en serie som lyckas vara väldigt, väldigt kommersiell och populär, men samtidigt lyckas göra det här med nostalgi och dekonstruktion på ett bra sätt. Vi har en serie som är min absolut nya favoritserie som alla måste kolla på, som heter Saturday Morning All-Star Hits, som är Kyle Mooney och Dave McCary, som är två komiker i min ålder, som jobbar på Saturday Night Live, som är den klassiska amerikanska sketchshowen. Och de har gjort en serie på Netflix som är en pastisch, eller jag skulle säga att det är en rekonstruktion av barnprogram, eller så här, tecknade barnprogram på sent 80-tal, tidigt 90-tal. Vi har bland annat den här dinosaurien som heter Randy, som är en dekonstruktion av Denver, den sista dinosaurien som många av er kanske känner till. Fast istället för att Denver är så här cool och åker skateboard, så är den så här ångestfylld och går på college. Och sen har de också Create a Critter, som är typ krambjörnarna fast de så sniffar rosa knark, så att de är kreativa. Så det tycker jag är ett väldigt bra exempel på ett sätt att kanalisera sin nostalgi till någonting annat och göra någonting nytt av det. Här. Jag kommer inte visa jättemycket av den här, så att Per ska kunna prata lite om tv-spel också, men jag skulle säga att kulmen av det här med 40-50-talisterna som var nostalgiska kring sin barndom, den film som jag tycker definierar det mest är ju från sent 80-tal, det är filmen Roger Rabbit, som regisserade Robert Zemeckis och producerade av Steven Spielberg, där de fick hylla film noir-filmer, alltså deckare från 50-talet, samtidigt som de fick inte bara göra en parodi på
Disney-klassiker och Looney Tunes, utan faktiskt använda de riktiga karaktärerna. Och det intressanta är att Roger Rabbit var en väldigt, väldigt viktig film för mig. Jag var typ 5 år när den kom och det var verkligen bara så här, shit, det här känns vuxet, men det är också tecknat som jag gillar. Och när man ser om den idag, det är en ganska konstig film. Det är jättemycket sexskämt. Huvudpersonen som Per sa när vi snackade om det här, han ska ju vara alkoholist väldigt, väldigt tydligt av att dricka alkohol i filmen. Han är helt nedgången och strulig. Och det intressanta med det här är just att man den här skapade ju också det som min kompis Stina brukar kalla för toyboxfilmer, som har blivit mer och mer populärt nu när alla företag, som jag sa innan, äger varandras karaktärer. Att man liksom, Disney, jag tror att den här Rescue Rangers-filmen, jag har inte hunnit sett den, jag tror också det är en sån toyboxfilm, att man bara, åh, vi äger den här karaktären, sen kan den här karaktären vara med. Att man bara har med karaktärerna för att man äger dem rent företagsmässigt. Det är som Space Jam 2, om någon av er såg den, en av de mest bizarra filmer jag någonsin har sett. Det är, hela filmen är bara så här, vi äger den här och vi äger den här och sen äger, och så kommer The Mask och så kommer den här. Alltså det är Tom, eller så här, Roger Rabbit var typ den första här att använda liksom, att mixa karaktärer från olika universum på det sättet. Och Steven Spielberg gick vidare på 90-talet och producerade liknande, efter Roger Rabbit, liknande serier som var byggde på liksom klassisk tecknade pärlor, tecknade filmer, men också hade någon typ av 90-talig självmedvetenhet som Tiny Toons och Animaniacs. Och det här leder oss till den nuvarande generationen, ska jag säga, den 90-talisterna och vad de skapar kreativt. Och här har jag använt Vivian Medrano och Vivsi Pop som exempel. Och hon är född 1992, amerikansk animatör och regissör som har gjort väldigt stor succé på YouTube med serierna Haspin Hotel och Hella var boss. Och hennes favoritfilm är ju Roger Rabbit, som hon skriver här. Hon har också växt upp med, eftersom hon har växt upp på, hon är ungefär 10 år yngre än mig, så hon har ju växt upp dels med den här generationen av, eller den här vågen av självmedveten 90-tals animation som gick på amerikansk animation, som man skulle kunna ha en hel föreläsning om. Ren och Stimpy, alla de här Animaniacs, Tiny Toons, World of Cartoons-serierna från Cartoon Network, Powerpuff Penguin och sånt. Batman är ett sånt exempel på något väldigt liksom art och inspirerat. Barnprogrammen väldigt bra gjort. Sean Vasquez är en amerikansk serietecknare och animatör som var väldigt inflytelserik på typ hennes, på Vivian Medrano generation med serier som Invader Zim till exempel. Men också att hon har växt upp på internet med DeviantArt, YouTube, och också anpassat sitt uttryck till det. Kort, snabbt, intensivt. Det blir liksom en annan sak om man har, vi idag när vi konsumerar saker så har vi ett helt annat, vi liksom är en helt annan typ av attention span än vad man hade kanske när man såg Piff och Puff på 40-talet. Så det jag tycker att hon är väldigt intressant på det sättet, att okej, men det här leder till från tecknade pärlor via 80-talet, Rescue Rangers, via Robert Zemeckis och Spielberg till 90-talets självmedvetna animation till en ung person idag som gör någonting som förvaltar den här kärleken och influensen, men ändå gör det på ett sätt som är jätterelevant för ungdomar. För jag tror inte att, frågan är någon som är under 20 år på det här konventet vad Haspin Hotel är, så vet alla det. Frågan är någon som är över 20 år, så vet ingen det, förutom jag. Typ. Så att det är något som är så här, det är något som existerar på internet och är väldigt relevant för en viss målgrupp. Och det tycker jag är väldigt, väldigt intressant. Nu ska Per gå över till att prata om Japan och spel. Ja, och jag kommer ha en lite mer fokuserad berättelse och prata mer specifikt om en av de mest inflytelserika spelen genom tiderna. Och om ni känner igen figuren så vet ni. Men vi håller lite mysterie. Och innan jag börjar prata om det så vill jag prata om någonting som jag brukar kalla den japanska 1960-klubben. Det är alltså japanska skapare som är födda runt 1960, säg plus minus 5 år. De blev alltså vuxna under 80-talet, en tid som hade enorma möjligheter i Japan som aldrig någonsin hade funnits och som inte har funnits sedan dess. Med pengar och teknologi och allt möjligt. Och när man börjar räkna upp namnen här, alltså vi har Hideo Kojima, den rackaren, Hideaki Anno med Evangelion, Satoshi Kon inte med i bild där, men Yoko Kanno var enorm i anime-musik på 90-talet. Michiru Yamane gjorde musiken till Castlevania, Sakaguchi, Final Fantasy-mannen, Yu Suzuki, Sega-legenden, Rumiko Takahashi, alltså hon är ju
enorm. Masaaki Yuasa känd för... Vad gjorde han senast? Han gjorde den här tjejen som går in, alltså inte flicka som går till, men Girl Go On och liksom Genius Girl. Party och liksom... Ja, precis. En regissör som jag tycker jättemycket om. Väldigt avantgardistisk ny animering. Ja. Som, han har en väldigt, väldigt signifikant stil med flera figurer och sådär. Väldigt produktiv också. När man googlar upp någon på Wikipedia, när man stöter på någonting som man gillar, så är det ganska sannolikt att den personen är född runt 1960, för att de är väldigt framträdande i allting, spel, musik, film och så vidare. Och vad för spännande hände i deras uppväxt egentligen, 60-70-tal? Ja, det är cool film, till exempel, med New Hollywood och så vidare. George Lucas och company började göra film, har Apocalypse Now med som exempel där, för att det är någonting som... Den sortens film inspirerade Hideo Kojima väldigt mycket. Vi har cool musik. En bild på Led Zeppelin där som spelar något slags instrument. TV blev stort på ett sätt som det inte hade varit innan. Vi har Ultraman som alla ungarna i Japan som växte upp då såg. Och jag menar, idag har vi 1000 kanaler, bla bla bla. Men på den tiden så var det färre kanaler, så det som sändes sågs av allting. Och det är därför också Humle och Dumle och sånt där är så stora grejer, för att alla, 100% alla kollade på samma barnprogram. Lite samma vår generation med Disney dags. Men så är det inte idag längre. Ja, Japan, teknologi, pengar och möjligheter. Och jag tror... Ja, precis. Spel var ett nytt medium. Det fanns ingen utbildning eller teori för spel. Alltså det fanns inte som karriär alls. Ingen som var född 1960 hade som mål att arbeta med spel riktigt. Alltså om Hideo Kojima hade sagt till sina föräldrar, ja, jag vill jobba med spel, hade de kanske sagt, vadå, ska du bli professionell Mahjong-spelare? Nej, jag vill göra spel. Och då ska du göra sådana karnevalspel. Ska du jobba på cirkus? Nej, du ska utbilda dig inom ekonomi. Och det var det han gjorde också. Men han ville alltid göra film. Och så hamnade han i spel istället. Det fanns ju inget spelutbildning, det fanns väl inte förut? Nej. Alltså det... Precis. Hideo Kojima, han vill göra film. Yu Suzuki där, en tekniksnubbe. Det är inte en diss. Jag är en tekniksnubbe. Så han ramlade in i det, för han gjorde sitt exjobb, tror jag, med, på 3D på något vis. Och så fick han jobb på Sega för att han var bra på 3D. Och så blev det mer så här, okej, hur kan vi göra det här faktiskt kul? Och så gjorde han Hang On och det fick ganska starkt genomslag. Så nu ska vi ta en liten paus här med musikquiz. Och då behöver jag trycka så här. Bra. Så trycker vi bort den där. Så har vi lite melodier på, som är frågan då. Hur lät japansk musik på 80-talet? Vad fan? Bort med den där. Och det är bara Nintendo 8-bitars. Så om ni känner igen så är det bara att showa ut och så vinner ni ära. Ja, bra gissning. Okej. Jag var imponerad av mig själv att jag kunde det här. Ja, jag var imponerad att du kunde jag, också. Jag hade det här spelet. Det är väldigt roligt. Balloon Fight, 1984. Så nästa. Den här är svår, men Anders är jävla... Jag kunde det halvt, jag sa halva fel. Det är... Ingen som kan det här? Det är Clue Clue Land. Det här är ju så tidiga svarta serien-spel, alltså den första generationen av det här spelet som kom. Den här förväntar jag mig att någon kan i alla fall. Ice Climber, precis, bra. Så där. Och så hoppar vi över den här för att kolla den senare, och så tar vi den här nu. Stämmer. Bra. Alltså här vill man ju fortsätta lyssna. Och sen den här, vad kan det vara? Stämmer. Duktiga, bra jobb. Ja.
Vill ni fortsätta lyssna? Okej, okay, så någonting har ju uppenbarligen hänt där mellan 84 och 87. Musiken låter lite annorlunda. Hon som gjorde Castlevania-musiken till exempel, hon var väldigt inspirerad av rock och så vidare. Men även på Mega Man där, det går ju snabbt! Det är, på bara några sekunder så är man inne i musiken och den går snabbt vidare. Så det är någonting jag vill att ni ska komma ihåg. Alltså det som händer mellan här är såklart Super Mario och Zelda kommer och de hade ju absolut jättestort inflytande på musiken också. Men det är inte den låten som jag har här som den sista pusselbiten som är spelet som jag ska prata om. Men det spelet hade absolut stort inflytande på musiken. Så. Stämmer. Ja, det är bra. Bra jobbat. Vi låter det gå lite till. Fan, känner du för att gå på ett äventyr nu? Jag börjar nästan gråta när jag hör det. Yes, precis. Vi pratar om Dragon Quest alltså. Och jag vill prata om hur det spelet blev till. Och jag ska försöka hålla lite tight tempo här nu. Så, Dragon Quest. Huvudsnubben för det spelet ses som Yuji Horii. Det är ju andra med i teamet också, men han har blivit liksom the guy. Och som andra, Hideo Kojima, ekonomistuderande, så var han litteraturskolad. Han jobbade som skribent och skrev på Shonen Jump och lite grejer. Han lärde sig koda genom att peta runt med andra spel. Det fanns ju datorer då också, så att du vet, han fixade ett spel, petade runt lite. Och det finns någon annan som också lärde sig koda på det viset. Toby Fox. Tillsammans med det som skulle bli kärnan i Dragon Quest-gänget så vann han en programmeringstävling 1982. Och det ledde till att det gänget åkte till USA till en datamässa där de fick massa intryck. Liksom. Oh, vad håller amerikanerna på med för spel? Oh, textäventyr, oh, rollspel. Och när de kom tillbaka så gjorde de det här spelet, Portopia Serial Murder Case. Det här är ett spel som inte är särskilt känt utanför Japan, men i Japan så är en av de här milstolparna som man inte riktigt känner till kanske. Alltså, jag hade inte koll på det innan jag började rabbit hole i researchen inför den här föreläsningen. Så det är ett textäventyr, men alltså Yuji Horii och company, de försökte först göra som de västerländska textäventyren, Go North, Open Door. Men de tyckte inte det funkade så bra, utan de fixade den där menyn vid sidan som, där man väljer vad man ska göra istället. Det här spelet gjorde stort intryck på Hideo Kojima och med det här spelet så var han, vänta, man kan ju berätta en story i ett spel. Det här med spel kanske är en bra idé. Och det pretty much skapade hela visual novel-genren. Och när det gäller interfacet här, vad ser det här ut som? Det ser ut som någonting. När det blev dags att göra Dragon Quest så rekryterade de Akira Toriyama för att fixa en distinkt visuell stil. Jag har för mig Yuji Horii kände Toriyama eftersom de båda jobbade på samma tidning. Den här jävla gubben, han rekryterades för att det fanns en relation där. Han hade sagt att det här spelet är coolt. Och så fanns det en kontakt där. Och han gjorde musik för tv. Han gjorde jinglar. Och det fanns ett så här, en grundregel för sitt komponerande som han hade. Och det är att man har 3-5 sekunder på sig att fånga lyssnarens uppmärksamhet. Och det tänket tog han till Dragon Quest. Och alltså, ni kommer ihåg låtarna. Det går snabbt. Och alltså chiptunes har den här aspekten att okej, 2 sekunder intro, okej, klämcheck melodi. Och han är ju också, Sugiyama gjorde också ganska många kända anime-openings på 70-talet, till exempel Gatchaman och Cyborg 009. Så att han var ju känd av anime-openings, det är ju också väldigt, precis på den tiden, det skulle vara väldigt catchy, att det skulle catcha, det skulle säga precis vad liksom anime-gänget hette.
hette och var bara att robot och så skulle det liksom vara klart på en minut. Och att roboten har en raketand som besegrar fienden. Som kom från den skolan, så att man visste hur man skulle kunna berätta musikaliskt snabbt. Men han är född 1931 var det va? Så han är ju inte del av 1960-klubben som Akira Toriyama och Yuji Horii är. Utan han var en oldtimer. Han förnekar krigsbrott och är högerextremist också. Han är väldigt aktiv högerextremist. Yes, precis. Så det var väldigt, och han gjorde också musiken till OS. Ja. Han dog till förra året och var 90 år gammal. Men alla är osannolika. Ja. Wizardry och Ultima var två stora influenser till Dragon Quest. Och Wizardry är det övre och Ultima är det undre. Och alltså, när man ser de där två bilderna, tillsammans så blir det ju ett JRPG. Alltså, det ser ju ut som ett JRPG, även fast det är två olika spel. Yuji Horii ville att det skulle vara lätt att komma in i spelet. En tydlig, linjär story där man alltid vet vart man ska gå någonstans. Han ville att det skulle gå att köra utan manual. Det ska vara enkelt, tydligt. Och speltestade många grejer, som när man går in i ett hus, hur lång tid tar det? Det var speltestning på ett sätt som inte var helt vanligt kanske. Men som resulterade i många så här, detaljer som lever kvar i spel idag. Det släpptes 1986. Det blev en succé, inte direkt. Horii använde sina kontakter på Shonen Jump och skrev en artikel om det. Och sen så var kidsen igång och ville spela Dragon Quest. Och den första bilden där, det är det absolut första som händer i spelet. Det är en gubbe som säger till en att ja, demonlorden har tagit över landet och du är hjälten och du måste gå och besegra the demon lord. Här är några kistor. Du kan plocka vad du behöver från dem. Och alltså det är Nintendo så det är bara två knappar. Så okej, okay, sen så får du röra dig och sen så trycker du på någonting. Det poppar upp en meny, öppnar kista, plocka ut grejer. Det är ganska enkelt och tydligt vad du ska göra från början. Och den andra bilden är bara för att ha med det där legendariska. En slime har poppat upp. Vad vill du göra? Och så är det en meny. Vill du slåss? Vill du springa iväg? Och så vidare. Så. Det här var grunden för hela JRPG-genren. Som, alltså det är väl egentligen bara på senare år som det har börjat förändras. I och med att alla spel numera är genre-mixar. Alltså, det är väl typ bara Dragon Quest som håller kvar det traditionella RPG-et, medan allting annat är action-RPG i stort sett. Manus i spel, och musik, artwork blev viktigt. Jag för mig det finns ett citat från Shigeru Miyamoto som sa att efter Dragon Quest och den här rollen, scriptwriter, är någonting vi inte kan ignorera när vi gör ett spel. Och alltså jämför det med Zelda. Zelda är skitbra! Men det är inte direkt något dialog eller någonting i spelet. Du ploppas in, du går ner i en grotta om du har tur. Det finns egentligen ingen anledning för dig att gå ner i den där grottan. Och där säger snubben, här har ett svärd ut och gör grejer. Det är inte direkt någon, liksom, något händelseförlopp i spelet annat än att du utforskar världen. Och så Zelda är kul, men det har inte direkt en story. Det har en backstory och ett uppdrag, men inte en story medan du spelar. Och Dragon Quest är del av det kulturella, allmänna kulturella medvetet i Japan. Liksom bokstäverna RPG är synonymt med Dragon Quest. Och om ni känner mig så vet ni att jag är besatt av virtual YouTubers. Så jag tänkte att vi kollar på ett klipp från en som började spela Dragon Quest 11. Hon har spelat Dragon Quest 1-6 innan, men inte 11:an.
Yes, helt enkelt som Lasse Åberg pratade om där, det här, öppna bladet till sin nostalgi och börja gråta. Det är bra, det är verkligen cirkeln slutande. Yes. Ja, ni vet resten av historien, massa uppföljare från fantasy och så vidare. Jag ville ta med en bild från Mother där, för Mother kom 3 år senare och redan då började vi snacka om parodi. Istället för en slime har poppat upp så är det en hippie som verkar vilja dig illa. Och Mother är ju väldigt viktigt för Itoi som är huvudansvarig för den serien. Gjorde ju en dekonstruktion av JRPG sen med Mother 2, eller Earthbound som det känns som här. Dragon Quests DNA känns inte bara av i JRPG utan överallt. Hur spelmusik funkar och hur man berättar en historia i spel. Det första spelet i genren som jag upplevde direkt var Final Fantasy 7. Jag var 17 då och jag hade ju spelat massa andra spel. Spel med story och så vidare. Men att uppleva Final Fantasy 7 som det första JRPG:et som 17-åring, det var ju verkligen mind blown. Ett sånt stort och storslaget äventyr. Hur kunde det ens existera? Liksom? Det är ett definierande verk för vår generation. Också. Ja. Generellt i som man ser i spel och även i annan populärkultur. Det gav ett väldigt stort intryck för oss också var i tonåren då när det kom. Och Final Fantasy 7 är ju förstås, har ju förfinat mycket. Det har en större story än Dragon Quest och så vidare. Men spelmekaniskt så är det stort sett samma sak. Det är menyer och du springer runt på overworld och attackerar bla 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 och så vidare. En ny generation, jag själv och andra, växer upp och är inspirerade av det här. Och är lite av den första generationen som söker sig till spel som karriär. Och är inspirerade att göra spel, inspirerade av andra spel. Och musik som är inspirerad av annan spelmusik. Och det tydligaste exemplet på det här är ju Undertale förstås. Det är inte... Det är ännu en dekonstruktion av JRPG-genren, helt klart. Tänk om monstren är snälla, liksom, och sen bygga på det. Det är ett skitbra spel, tycker jag. Men man känner av den här aspekten av generationsinfluensen så tydligt där. Musiken är inspirerad av annan spelmusik och dekonstruktion av genren. Och sen så finns det fler bara mer uppenbara linjer man kan dra till tidigare spel. Harvest Moon, Stardew Valley, Mega Man, Shovel Knight. Och Shovel Knight är väldigt bra för att de drog in Manami Matsumae som gjorde musiken till Mega Man för att göra musik till Shovel Knight. Att de lyckades göra det värmer hjärtat. Och det här är intressant som Per säger att generationen med Kojima och Horio de var ju en generation som inte hade växt upp med elektroniska spel. Så de var främst inte inspirerade av det när de gjorde sina spel. Och den generationen som gör det idag är ju inspirerade av spel främst och kanske inte annan kultur. Även om det också blöder igenom. På samma sätt var ju den generationen jag pratade om med Spielberg och Zemeckis och John Dante och den första generationen som hade växt upp. Första generationen filmregissörer som faktiskt hade växt upp med film som främsta influens. För under första delen av 1900-talet var ju de som filmregissörerna då som var födda i slutet av 1800-talet och i början av 1900-talet. Film kom ju när de var vuxna eller sena tonåren, så de var ju främst kanske inspirerade av teater eller litteratur. Så att, de hade ju inte växt upp med filmmediet, så deras filmspråk är ju annorlunda. Exakt, George Lucas, en filmstudent. Ja. Och Toby Fox kan man kalla en spelstudent. Och det fanns ju inga filmskolor heller på 1920-talet. Liksom. Det är någonting som kom senare på andra delar. Precis. Och samma sak nu när det finns spelutbildning. Oh, vi kommer till slutkläm. Precis, och det här är ju... det här kommer ju fortsätta. Den här liksom snöbollen kommer ju fortsätta i all evighet. Att vi kommer inspireras av varandra. Det kommer se ut på olika sätt. Till exempel, så precis som jag sa tidigare, att anledningen till varför den amerikanska 40-50-tals generationen som blev regissör på 80-talet var så besatt av film och tv var att tv var nytt. Så det var helt fantastiskt. Det är liksom, man kunde få de här filmupplevelserna hemma i hos sig själv. Anledningen till att vår generation köper så här NES-tröjor och gör pärlplattor med Toad är ju för att elektroniska spel var nytt när vi var små.
Det är inte samma sak för det är inte samma nyhetens behag för någon som är född på 2000-talet eller 2010-talet. Däremot har ju de växt upp, precis som Viviane Medrano var i den generationen. Hon är ju den generationen som växt upp med internet. Att det har format dem väldigt mycket. Och därför så gör de saker som är väldigt anpassade till språket och kommunikationen på internet. Idag har vi liksom barn idag spelar ju spel som Roblox till exempel. Det kommer ju absolut komma en dark reboot eller liksom dekonstruktion av Roblox. Och det är precis som du sa Per innan när vi förberedde föreläsningen. Vi kan ju spela Roblox eller se på en YouTube-video och förstå vad det är. Men vi kommer inte förstå hur det känns att vara 10 år och spela Roblox. På samma sätt som att en 10-åring kan spela Ice Climber och tycker det är skoj. Men de kommer inte förstå hur det var att hyra Ice Climber från videobutiken när jag och Per var 7 år. Man kan inte kommunicera den nostalgin med hur det känns. Liksom. Jag kan inte göra en dekonstruktion av Roblox. Jag kan spela det och förstå det mechanics. Men man behöver ha upplevt det i sättningen som det är menat att uppleva. Barn för barn och så vidare. Så någonstans där ute är någon slags Hideaki Anno of games. 8-åring spelar Roblox som om 10 år kanske gör en dekonstruktion av Roblox. Så den kommer vara helt obegriplig för mig och Anders antagligen. Och det är samma sak. Pokémon kommer ju också säkert komma en dark reboot. Eller liksom en dekonstruktion snart. Den kommer nog komma nu för det är 90-talisterna som växte upp med Pokémon. Jag var ju också nästan vuxen när Pokémon kom. Så att som jag och Thomas Antti har pratat om flera gånger, det som Lasse sa, att man skulle köpt 40 stycken Kalanka Company. Vi har pratat flera gånger om att ta ut 20 000 på banken, gå in i närmaste leksaksaffär, köpa all merchandise med Paw Patrol, de här gulliga hundarna som heter populära bland småbarn, och sen bara lägga det i en Shurgard i 40 år och ha det i minting condition och sen sälja på framtidens eBay. För att det kommer ju, om det kommer bli samma nostalgi-grej så kommer det här alltid återupprepa sig. För att jag menar, har ni några Transformers eller My Little Pony idag i originalförpackningarna, då är ni liksom, då har ni 100 000 spänn liksom. Men grejen är att det som skillnad mellan dag och vår generation är ju att, precis som Per sa i Japan, och det gäller i Japan, det gäller i Sverige, det gäller i alla länder, var ju att det bara fanns fåtal kanaler så alla såg samma program, vilket skapade någon typ av kollektiv nostalgi som kanske finns kring några grejer som Roblox, Paw Patrol. Det kommer nog alla som är 30 år om 20 år eller om 30 år ha en relation till. Men det här samma liksom, det här lägerelds, jag som har jobbat i tv-branschen i många år, de här, man pratar om lägereldsformaten som alla samlar sig kring, Melodifestivalen Så mycket bättre, de blir färre och färre. Top Gun Maverick, filmer som alla går och ser, de blir färre och färre. Idag har vi alla har olika favoritprogram på tv och vi har med YouTube och allt sånt, vi har liksom nischer istället. Så att det kommer liksom, det kommer finnas få sådana här grejer som att alla 40-talister har en relation till Kalle Anka och Company. 10- och 20-talisterna kommer alla ha relation till olika saker. Så det kommer kanske bli fler dekonstruktioner av mer nischade saker. Och blandade saker skulle jag förvänta ja. Mig. Ja, just det. Jag gjorde Wall of Text-stilen. Yes, Hideaki Anno Games, Roblox. Mobilspel är ju relativt nytt i kulturen. En ny generation med det i sitt barnaminnesbagage är också på gång, på något sätt. Alltså Retrowave och så vidare som vi pratade om tidigare är ju någon slags sidoinspiration ifrån film och filmmediet. Hotline Miami är typ ett exempel på det. Och det kommer ju också få sin egen omtolkning i framtiden. Lite som Anders nämnde med att Retrowave är någon slags 10-tals nostalgi snarare än att nostalgi till 80-tal. Ja, det bygger på någon slags uppfattning om en kollektiv 80-tals nostalgi. Men det har ju inte ingenting med det att göra. Det är bara någon slags förhöjd postmodern bild av det, vilket är intressant också. Ja, och när det gäller spel så är Hotline Miami bara ett av många exempel som har då anknytningen till det. Ja, jag tror att vi är klara. Vi är klara och vi är lite över tiden. Men får jag 20-10 sekunder så ska jag bara rest my case med det här med att ja, men Fantomen och Blix Gordon, det är saker som alltid känns som 40-tal och så. Men de försökte ju faktiskt på 80-talet göra Fantomen, Blix Gordon och Mandrake som också gjorde av Lee Falk som är Fantomen relevanta genom att göra serien Defenders of the Earth. Och det här är exempel på att det är inte alltid så att om man tar någonting gammalt och sätter det i en ny kontext att det alltid funkar. Det här Defenders of the Earth, ja det är kul men det blir inte en jättehit. Tack så jättemycket för att ni har lyssnat på oss.
vara i den här salen i nästa föreläsning också. Precis. Ska vi ta 5 minuter frågor om någon har någonting? Ja, jag vill bara dubbelkolla att det funkar att visa Steffs film. Ah. Så det är inte det. Men vi tar frågor. Är det någon som har några frågor eller synpunkter eller någonting om nostalgi? Eller? Mattias? Jag fäste mig lite grann vid exempel med Riverdale som 50-talsnostalgi. Det är väl lite 90-talsnostalgi, för första säsongen är ju jätteinspirerad av Twin Peaks. Ja, men exakt. Jag glömde säga det. Så det var lite blandnostalgi som kommer upp ännu fler. Så det tycker jag är jättespännande exempel. Nostalgi som återkommer och den även inspirerar samma verk. Jättebra, Mattias. Jag glömde säga det. Twin Peaks, eller vad heter det? Riverdale är väldigt inspirerad av Twin Peaks också i det. Precis. Jag tror till och med någon skådespelare som tog inte med och spelade någon av föräldrarna också. Alltså det vore perfekt. Jag tror det. Någon annan som har någon? Roger? Jag tänkte på när du pratade om Undertale. Varför nämnde du The Moon RPG Mix Adventure? RPG Adventure. För att det känns som att Mother 2, inte det. Ni skiljer ju på parodi och dekonstruktion. Mm. Och inte Mother 2 parodin, men Moon är dekonstruktionen. Är det samma skapare? Jag tror att det är olika skapare. Det är olika skapare. Ja. Men Moon är... Mother 2 kom ju först. Mm. Och Moon kom sen. Jo. Men Moon är absolut... Han gjorde Undertale. Han har väl hänvisat att han är inspirerad av båda. Jo, det stämmer absolut. Och Moon är ett till exempel på hur de här influenserna går, helt klart. Ja. Jag ville bara keep it simple. Ja, okej. Okay. Bra poäng. Ja. Jag tyckte Moon egentligen var lite intressantare. Så där är det just det här med att det inte är en parodi, utan en rekonstruktion där man verkligen ställer sig frågan, det som du sa, hur skulle det vara om monstern i själva verket var snäll, och att man måste röja upp efter vad hjälpen har ställt till med, liksom. Yep. Ja, men helt klart. Mm. Någon annan som har någon synpunkt? Ja. Ja, alltså det är lite roligt. Alltså, jag började koda själv Basic på Commodoren, och då var det, ska man säga, textäventyr influerat av typ King's Quest och sånt där. Och sen så rörde jag inte det till ganska mycket senare. 2006 så gjorde jag ett top-down shoot-em-up som var väldigt influerat av Toho-smuppen. Men medan jag jobbade på det, så alltså jag gjorde grafikmotorn från scratch och gjorde allting liksom. Och jag kände då i slutändan när jag var färdig med den, alltså att jag kanske är mer intresserad av den tekniska biten ändå. Det var inte så, och det här är ingen diss mot att jobba med spel alls eller något sånt där. För mig så var det inte så kul att tweaka banor och så vidare för att göra det spelbart. Så när det gäller det kreativa arbetet för mig, så är jag mer inne på film och musik, och vad jag gör i spel är att jobba med den tekniska biten. Men alltså, jag älskar ju fortfarande spel, och jag älskar all sortens spel. Alltså, fan. Spendera 300 timmar på Sea of Thieves och sånt där. Men om vi pratar spel då, för nästa steg där, för jag känner att jag har stagnerat så mycket. Jag läste en artikel om den här Treasure som för över 25 år sedan tyckte att Konami hade stagnerat så mycket att det inte hände något nytt och spännande liksom, utan de bara gjorde sequels av samma gamla Castlevania igen liksom. När var den här artikeln ifrån? Var den från 90-talet eller något? Det var för 25 år sedan. Ja. Nej, det var en artikel om Treasure. Jag vet inte när själva artikeln var ifrån, men det var en, liksom, handlade om dem för länge sedan. Och sen så tar de upp sig och bildade Treasure istället för att få lite mer kreativ frihet liksom. Alltså det är en ganska vanlig cykel att någon bildar ett spelföretag, det blir stort, det blir tråkigt att jobba där. Liksom, nyckelpersoner hoppar av, skapar nytt. Det är en vanlig cykel som upprepar sig hela tiden. Och när det gäller vad är spelindustrins situation idag, så tycker jag att den är i bra läge vad gäller bra spel som kommer ut. Alltså, det finns ju jättemycket man kan prata om, att
indie-scenen är väldigt saturated och det, att det är svårt att slå igenom hur bra en spel än är. Vad jag menar är att var finns de intressanta, så att säga, de som dekonstruerar spel nu? För jag tycker att det känns inte som så mycket det är det jag är ute efter. Jag försöker hitta spel som på något sätt dekonstruerar och liksom tar det vidare så som Treasure gjorde för över 25 år sedan. Men jag liksom hittar ingenting. Utan jag tycker att det är även på indie-sidan, som jag gillar indie-spel mer än AAA. Men jag tycker att båda liksom väldigt mycket bara gör samma gamla och bygger vidare utan att dekonstruera. Ja, vad finns det för bra exempel på det här från sistone? Har någon annan kanske bra exempel? Jag tänker på Doki Doki Literature Club. Helt klart, helt klart. Och sen, alltså, ska man säga, kanske inte direkt dekonstruerande, men som subvertar spelarens förväntningar, Death Stranding tycker jag. Det är ju en walking simulator, med så här skräckelement och bla bla bla. Men fundamentalt så går du bara omkring. Och det är superintressant, tycker jag. Okej. Ja. Och det är gamla rackaren Hideo Kojima som är i farten igen. Så det är jättemycket långa mellansekvenser och så vidare, men när det gäller the game mechanics så går det bara omkring. Och det är skitkul. Det är lite konventionellt. Gå omkring är ju en fundamental sak som har funnits sedan väldigt lång tid tillbaka i spel. Ja, men om du kan få tag på det på rea eller något sånt där, så ger det en chans. Okej, okay. Men det handlar ju också mycket om, och det här är väldigt intressant, någonting som jag har tänkt på mycket som jag jobbat inom branschen, inom kultur och media, så där, är att man börjar märka det efter ett tag. Var kommer pengarna ifrån? Och det förändrar ju väldigt mycket, påverkar väldigt mycket slutresultatet gällande verk. Att det handlar inte bara om liksom den vad säger man, kreativiteten eller fantasifullheten åt de enskilda skaparna, utan också hur är pipelinen kring att finansiera det här. Och spel är ju någonting som aldrig är offentligt finansierat, till exempel av kulturpengar, utan bara beroende av marknaden. Medan, om vi säger scenkonst i Sverige, är i princip, om man inte räknar med så här musikaler och sånt på privatteater, så är ju nästan 100% finansierat av kommunala och statliga kulturpengar. Vilket gör att de behöver anpassa, det betyder inte att det är kreativt friare, men de kanske behöver anpassa sig till andra stadgar än de rent ekonomiska. Jag har jobbat mycket, jag har ju dels gjort grejer för kommersiell tv, TV4, TV3 och sånt, och även gjort grejer för SVT. Och det är väldigt mycket som är lika fast olika med det. I och med att på de kommersiella kanalerna så handlar det bara om okej, hur kan det här maxa våra intäkter, antingen gällande tittning eller att göra annonsdealar. Medan SVT är det, hur kan det nå upp till våra stadgar? Och som i många fall faktiskt är, hur kan du få jättemycket tittning för att det ska kännas relevant, så att vi får fortsatt stöd, offentligt stöd. Och så kan det vara, så är det inom konstvärlden och sånt där också, som ofta är offentligt finansierat. Medan spel bara är, hur många ex kan vi sälja? Det finns inga riktiga, liksom, svensk film till exempel är ju till stor procent finansierad av skattepengar. Och då blir det andra typer av saker. Det tillåter annan typ av experimentation, men det gör också att det kanske ställer ett högre krav på att ha någon slags allmän giltighet eller någon slags kulturell relevans, objektiv kvalitet än vad spel gör. Så att jag säger inte att det ena är bättre än det andra, men det är intressant just att spela är så himla att inte ha några offentliga pengar i sig, utan bara handlar om hur många ex man kan sälja på Steam eller hur mycket vissa spel handlar om hur mycket många olika skins man kan sälja i det här free-to-play-spelet och sådär. Just ekonomin påverkar ju också väldigt mycket vad det blir för slutresultat. Och så händer det konstiga saker i branschen hela tiden som ingen hade kunnat förutsäga riktigt. När Battle Royale-genren blev en så stor grej med PlayerUnknown's Battleground och sen Fortnite som följde på det. Det är ju verkligen en så här enorm bomb i industrin som kom från kinda ingenstans. Och det var ju tekniskt sett inte något ny gameplay som kom, utan det var ny paketering och sen så slog det och du vet, streamare är en stor roll i det här, i hur spel får word of mouth spridning. Ja, det finns tusen saker att prata om i olika aspekter här.